Här sitter vi på en speedboat från Bohol till Cebu. Vi har uppgraderat oss själva till första klass. Det här är första klass. Vi har högtalare med ljud från en film, men vi har ingenting på delen. Så vi kan inte se filmen, vi kan höra filmen. De har klistrat för tidningar på fönstren så att inte solen ska skina in. Och ja, där är våra väskor och där sitter Jessica. Och Olle försöker sova eller något. Nej, det gjorde hon inte. Så här ser det ut, första klass. Och i Filippinerna på.